Hej och välkomna till ABC persisk mat. Idag så ska jag laga soppa på röda linser. Superenkelt, men verkligen så här, god mustig soppa. Som man också blir mätt på dessutom. Så man kan ha det som huvudrätt egentligen, om man så önskar. Med ett gott bröd till och så. Jag använder sambal oelek och ganska mycket peppar i den här. Men du kan minska de mängderna om du vill ha mildare soppa helt enkelt. Men gör så här, det tar mindre, cirka 30-40 minuter att göra den här soppan. Och går alldeles utmärkt att frysa in dessutom om man gör väldigt mycket. Jag hoppas att ni ska gilla det här receptet. Om så, överväg gärna att prenumerera och glöm inte att ge tummen upp. Då börjar vi. Ja, här ser ni vad som behövs som vanligt. Så det är mise en place som gäller, vilket innebär att ni förbereder allt och mäter upp allt innan ni börjar laga maten. I den här ingår en del kryddsättningar och andra smaksättningar som ni kan lägga till eller dra ifrån efter era egna önskemål. Börja med att skölja linserna. Skala och skär potatisen i mindre bitar. Skär löken grovt. Skala och skär morötterna i mindre bitar. Sätt på en rymlig kastrull, ha lite olja i och även någon matsked, 1-2 matskedar smör. Sen när det har smält så lägger ni i potatisen, löken och även morötterna och steker det 2-3 minuter. Sen tillsätter ni saltet, peppan, paprikan och gurkmejan. Och steker det fortsatt 1-2 minuter. Då tillsätter ni tvättade linserna och rör runt ungefär 30 sekunder innan ni då tillsätter vattnet och även tomatpurén. Och rör om så att det löser sig. Tillsätt limoamani eller skalad citron, skalet av en citron och även lagerbladen. Sätter på locket så att det börjar koka igen och när det börjar koka igen då sänker ni värmen så att det ska sjuda i 30 minuter. När halva tiden har gått tillsätter ni bulgorn och rör om. Och sedan tillsätter ni myntan och rör om. Och sen så får det sjuda då 15 minuter till. Då kan ni purea soppan då. Och grovleken beror på hur ni så önskar. Tillsätt pressad citron. Kolla konsistensen så att det passar dig. Tillsätt sambal oelek och rör om. Och även koncentrerad fond eller buljong. Sätt på locket då, så att soppan blir varm igen. Och det är gudagott ska ni veta att äta det som huvudrätt till exempel med gott bröd och ost till. Underbart. Som vi säger i Iran, nushejan eller smaklig.